Welcome to my YouTube guys. Ayan po, kami ay nasa road trip at kami mag-iikot-ikot dito sa Smoland. Kasama ko ang aking sister-in-law at saka ang aking boyfriend. Ayan. Kami po ay mag-iikot ng maghapon ngayong araw. So, tingnan lang po natin kung saan kami makakarating. Enjoy guys! Ayan guys, as I said, road trip po ito. So, kung saan po kami nakarating dito, kung anong feeling lang namin napuntahan, so pumupunta po tayo. Ayan. Enjoy po sa mga view. Ang gaganda ng mga view dito sa sa Smoland. Actually, hindi ko na na-video lahat kasi na ubusan ako ng battery. Kaya, at nakalimutan ko ang aking power bank. So, ayan po. Pero yung mga mga views, medyo na kunan ko. So, enjoy po. Mayroong nanonood sa amin, Mus or Eli sa Swedish. Ayan siya, oh. Siya yung nakatitig muna sa amin bago siya naglakad patawid. Siya nagmumodel-model pa dyan. Ang laki-laki kaya niyan mga kaibigan. Ang ganda-gandang tingnan. So, ayan. Ayan. Wala na siya. De sista 20 åren på sommaren långt över det normala. Ja, för idag lät det ju inte som det skulle vara så fint väder. Och, Tvärtom. Smörgås. Ja. Smaskigt med de här wienerbröden med jordgubbar. kan du säga vad som är skillnad på den då? Det är en Budapest i min. Men vad är det där? Men det kanske är annat innehåll i den. Time for coffee break. Ayan po mga kaibigan, kami dumaan muna dito sa Eustace Conditori at kami muna ay nag-coffee. Tapos saka kami nagbiyahe uli ng ilang oras. Ayan po. Ja, Småland stenar. Hamnar vi där? Nej, det är liksom... Det är ju knas. Segersta. Vänta lite, det läste jag om innan där innan vi åkte ut. Stora Segersta. I don't know.
Vi kommer rakt ner till färjelägret. Ja, det Ja, gör vi väl. nu åker vi med färgen. Ja, kostar det pengar att åka färja? Nej, jag tror det ingår väl i väg. Nej, man ska inte parkera här eller? Jo. Om det är något här. Så, Hur fan fungerar det här då? men du kan... Ja, nu står det ju... Nu har Tina inte åkt. Nej. Yan mga kaibigan, kung saan na kami nakarating. Kami napunta dito. Kami sasakay mamaya na ang barko. Ayun na yung barko na iwanan na kami. Ayun na. Babalik yan mamaya-maya. In 30 minutes daw. Nakalagay dyan sa ano. Nakalagay dyan. Ayun o. 10:30 ang balik. Kaya, hintay muna kami. Ganda dito. Pupunta lang kami dyan sa ano na yan. Sa kabila. Where are we? Någonstans? Vad heter den här stället? Yes. Det är inte... Boll. Det finns en sköld här. Jag ska gå och kolla. Tingnan natin kung nasaan tayo mga kaibigan, ha? Tingin. Välkommen till färjeläget Sonaryd. Yan, dito tayo sa Sonaryd. Yan. Sonaryd. Yan. Dito tayo sa ano. Kasi malamig. Where is Sonaryd are we? Mga kaibigan, para lang po sa info, nandito kami sa Smoland. May araw pero malamig mga kaibigan. Ayan. Tingnan nyo, parang uulan pa nga. Nandito kami sa Smoland. Hey! The king is waving. Bye! Inga fel på dina knän du.
Simma under vattnet gjorde vi. Vi simmar ju inte i havet. Det gör man ju inte. Det är så jävla... Det är en annan sjö som heter Unnen. Ja, det är inte lite dålig fantasi. Jo, det måste man få säga att de har. En som skramlar. Lina som strakar upp sig. Bolmsö kyrkby, Kronobergs län. Ja, vi skulle ju till Kronoberg. Aggunnaryd låg ju i Kronoberg, så det var väl lämpligt då. De har ju skaplig utsikt. Verkligen. Men nu filmar jag igen. Ja, när vi går hårt in i kajen. Ja, precis. Nu ska vi se slutet av den här resan. Ja, precis. Och käglar. Han förbereder för ikrokning. Det står ju att don't start the engine until gates are open. The gates are open now. Or not? Bommen är ju där borta. Ja. Det är den som är. Okay. Hoppa över nu. Tina tolkar gärna texter ganska fritt. Ja, översätter lite som det passar. Ja, det är så roligt. Hon läser med vissa ord på en skylt och så läser inte helheten. Och så blir det lite läsa hoppsan ibland. Ja, det kan jag tänka mig. Emily är lite sån också. Ja, det är hon faktiskt. Det är ju så. Alltså jag är inte så snabb med läsning. Du är nog snabb, men det är det du fokuserar så fort på något annat. Så du vill inte... Och sen jag tror jag har läst den jag vill läsa, sen jag är färdig. Och som igår, vi var ju hungriga. Så... Hon läste ju skönt. Det är hon Todd eller den Thai eller Hjälmsrö hon är ifrån den som har den här inne. Det skulle ju vara i Olavsbo. Oj, hårdingar. Det skulle ju vara i Olavsbo. Ja. Men det var ju på lördag. Innan var vi bara läste skylten. Ja. Läste inget datum Nej. eller någonting. Du såg bara om maten. Ja, precis. Det är en liten hembygdsgård där vänster. Den var gullig. Så. Ja. Det är som en kyrkby då kanske. Ja, det kan det vara. Jag älskar sådana gamla gråa hus. Ja, det är fint. Det är också ett väldigt litet hus. Ja. Parkerat någonstans och knappat in där Aggunnaryd så vi kan komma rätt. Du tror att vi... Spökebacken, det låter spännande. Vad innebär det? Sorry, hör jag. I have not. Jag skulle ringt så... Ayan mga kaibigan, i-mute po muna natin kasi wala naman masyadong sinasabi na importante, usap-usap lang. So, mute muna tayo para makinig tayo sa music sa background. Enjoy mga kaibigan. Ayan mga kaibigan, isasama ko po kayo sa aming road trip dahil makikita nyo talagang ang ganda ng tanawin dito, ang ganda ng mga forest nila, malinis, maliwalas, walang traffic, walang basura. So makikita nyo naman, tapos green na green pa siya. Pag ito po ay summer ha, sinasabi ko naman pag summer lang, kasi pag winter talaga as in, makikita mo rin, maganda rin naman mga kaibigan kasi puting-puti dahil sa snow. Ayan, enjoy po. Peace be with you. Tror jag, men jag vet inte vad det är. När de bygger någonting. Nu ska vi ett nytt Ikea. Ja. Ketteryd. Ja. Vad det kunde vara. Det kanske var Berit.
der tysken. Ja, oj, oj, Dansken. oj, du förstår. Sehr glücklich. Hej, hej. Ja, men. Det var trevligt. Ja, men det var stenar de hade lagt upp. Oj, en väskstuga. Nej, jo. Oj. Det har varit en gång byggt till. Ja. Jag ska bara filma den här fina. Ja. Oj, det var rutten i trädgården. Fy fan, Ja, men det var- sköter det staketet. Ja, Ja, det är sant. svårt att upptäcka något som är igenvuxet. Oh, de har epatraktorer. Ja. Så jävla roligt. Oj. Korsning. Inneryd. Ja, det måste det ju vara, för jo, det har vi ju valt. Det känns som vi åkt lite runt. Oj, vad var det för en konstig ljusåkning? Ayan po mga kaibigan, break time po muna tayo. Kami tumigil muna dito at kami magko-coffee at mag-merienda bago uli kami mag-drive-thru. Det var lite svårt. Ja, det är svårt ut. Måste jag säga. Ja, det var väldigt svårt. Jag vet fortfarande inte vad jag ska tro. Nej, Nej, det var konstigt. det är jättekonstigt. 10-20. Det får vi kolla på nätet sen en gång. Ja. Frågan är ju vart vi ska nu. Jag tar en King Kong. Hallå. Hallå, Du menar att du ser det bakifrån? Att det är en filippinska? Har kameran med sig. Och filmar också allt. Ja, Jag ja. är asiater och filmar som fan här. Vad tog du den vägen där? Var det? Gå in här. Det blir bra film. Då slänger vi dörrarna. Finns inte doors. Sliding doors, finns det några filmer? Andra sorten. Oj, nu kommer bilen bakom mig. Ja, det går du. Annars kör jag, den är väldigt bra. Jag mejlade dem igår så får vi se vad de säger. Det är inte så farligt. Eller så har man att göra på semestern. Eller bara att jag vill inte bli lämnad där och åka igen. Säg till när du, för Johan pratar om att han ska åka dit igen och han köpa några jaktgrejer. Så Jaså? kan det ju vara att det passar att vi kan hämta den. Ja, Kanske. det skulle i och för sig gå. Det vet jag inte när.
Yan po, kanina pa kami umalis sa bahay, mga 7:30 na umaga. Mag-alas 7, nandito pa kami. Kung saan kami nakarating, nandito kami sa Smolan. Yan. Nandito kami sa Smolan, kung saan na kami nakarating yan. Ikot lang kami ng ikot. Drive ng drive, kung saan. Pero pauwi na kami. On the way na kami pauwi. Tingnan mo kung ang sura ko. Okay, antok na. Var är det där uppe? Vad sa du? En solcell. Aha. Han driver kanske lampan då? Aha.